bryggan så hoppar jag så simmar jag in. Jag kollar den dragsidan. Den här bryggan är så fin också. Jag kommer upp på. Så. Jaha, vad vänder det vattnet tror ni? Det är 6-7 grader i vattnet här inne. Vad tror ni om det? Tror det blir bra? Är ni med då? Nordic Sea torrdräkt. Test nummer 1. Qu'est-ce que tu har pris? Ja, det flyter. Kom maar binnen.